should be dreaming. Might be street wet, rain from the evening. Light breeze, cheeks wet, came from the season. Might leave, we met, changed for a reason. Tjenare, tjenare och välkomna till Let's Fys! Hej på er! Nu är det som så här, kära vänner, att för ett tag sedan så spelade vi då in en video där vi då testade att vara ni något kvinnliga i ungefär ett dygn. Fan, kolla! Die! Och ja, den videon var väldigt omtyckt av ni som kollade. Mm. Och vi har liksom tänkt lite på hur kan vi ta det här till nästa steg. Och ja, vad ska vi göra idag? Chris överkommer på den här jättebriljanta, suveräna idén. Ja. Att vi såg runt i klackskor på stan. Ja, och jag tänker alltså det här, tjejer, man har ju liksom alltid hört kvinnor och sådana som har klackskor gnälla om att det gör väldigt ont och det är svårt att gå. Och jag vet inte själv hur många gånger jag faktiskt burit till exempel. Man haft en lite utekväll med Doris. Jag faktiskt har typ, hon har tagit mina skor och jag har gått barfota liksom. Eller burit henne för att hon har så ont i fötterna. Mm. Så idag ska vi då helt enkelt ta reda på, är det verkligen så jobbigt som de säger att gå i klackskor? Men jag tror att det största liksom, vad ska man säga, det svåraste för oss blir att hitta storlek. Ja, det kan vara så. Vad har du för storlek? Om jag får hitta på den för att slippa klackskor på mig, ja, så har jag 47. 47. Och ska jag vara ärlig så har jag 43-44. Ja, men jag har ungefär 44-45. Ja, den kan vi så. Vi befinner oss just nu i stan här i Norrköping och ja, jag vet inte, jag hoppas den här videon att vi kommer hitta i alla fall. Ja. Väldigt många har sagt att vi inte kommer hitta i butiker och att vi kommer få specialbeställa, men jag väljer att vara liksom lite optimistisk här. Och alltså det måste ju finnas åtminstone några... Det behöver inte vara just klackskor, utan det måste vara någonting med hög klack som jag förstår bara. Gärna stilett, så hög som möjligt. Stilett? Ja. Alltså jag har inte tid att bryta foten. Men det är allt för content, Tobbe, allt för okay, content. Okay, okay. Men jag tänker så här, skulle vi mot förmodan inte hitta någonting, ja, då får vi väl helt enkelt ta mosa in våran 45 fot i en 42 sko helt enkelt. Och göra det bästa av situationen. Så då ska nu... vi alltså vika, förlåt mig att jag stör mitt i allt. Ja. Men då ska vi alltså vika tårna och gå, aj fan. Du har redan börjat. Ungefär så där tror jag hela dagen kommer se ut. Känns bra. Och lyckas vi då hitta såna här skor, då ska vi liksom ut och ja, göra diverse saker. Tävla lite mot varandra och helt enkelt se vem av oss som är bäst och helt enkelt gå i högklackat. Det kommer vara du. Så nu, kära vänner, går vi på jakt efter högklackade skor. Okej, nu är det bara storleksmässigt som det handlar om då. Ja, ja. Alltså, herregud. Vadå, Tobbe? Jag tror du skulle passa jättebra i såna här. Ja, men de där är ju inte ens svåra. De är ju aslätta att gå i. Ja, okej. Men förlåt. Ja, men de där är ju också lite... Jaha, vad hade du tänkt då? Alltså, jag tänkte så här riktiga grejer. Såna här alltså. Riktiga boots. Ja, rätt. Fast det är ändå inte såhär... Alltså så jävla fula. Ja, men det där spelar ingen roll. Jag tror att liksom, jag tror du och jag, vi klär nog i det mesta tror jag. Fast vet du en sak, alltså det är 39, 37. Jag tror vi kanske till och med måste alltså, gå och fråga personal kanske. Vem har en fot utformad så här? Om det går så där några månader kanske den blir formad så där till slut. Ja, du tror att du går utan skor då. Ja, alltså det ser ju inte ljust ut måste jag säga. Nej, men jag har en liten idé. Okej. Okay. Alltså de här dojorna, de är ju för små. Men jag tänker om man liksom, om tårna sticker fram här lite snyggt. då kan det ju faktiskt funka. Ja. Så jag tänker jag testa den största av den här värstingdojan. Det är 41. Alltså ett problem med just den här skon är att visst, tårna kanske kan sticka ut här på längden. Men det jag tänker på, alltså ser ni tjockleken på liksom här? Jag tror att dessvärre, jag får knappt in min stortå liksom. Ja, men det där gick ju. Men det där gick ju, det Tobbe. Det går ju inte. Det går ju visst. Men jag får ju inte in. Det ser skitbra ut, Tobbe. Shit, vad sexy du vart alltså. Jag tror vi hittat det i dina skor. Alltså det var ju... nu får du inte fuska och tjuvstart. Alltså vi har ju värsta törnrosan här, det var ju liksom... Det gör jätteont här, ser du att fotfläsket hänger ut här utanför? Vad perfect fit! Perfect fit. Ja, ska vi köra den här som reserv så går vi helt enkelt och kollar och spanar in nästa butik och se om vi kan hitta någonting lite bättre. Det tycker jag. I don't get lonely, don't get sad,
best friend I ever had. Will I mean it when I say it? You just don't give me good. Okej då, kära vänner, vi är då här på Skopunkten och vi frågade precis, och det verkar ganska dåligt dessvärre att de säger att det största de har är typ 42. Jag tänker att det är svårt, för vi vill ändå, ja, vad ska man göra? Ska man kanske mosa in fötterna? För jag tror ärligt talat, så här liksom 44-45, jag tror inte så många kvinnor där ute som har det. Och därav, jag känner mig, som vi sa nyss Tobbe, jag känner mig lite diskriminerad. Ja, men jag tycker inte det är okej riktigt, för att det är så här faktiskt, att det finns ju, alltså, nu är ju inte jag sen som köper klackskor väldigt, väldigt ofta, men det finns ju ändå faktiskt människor, män, killar som tycker om att köpa och gå i klackskor. Jag tror ärligt talat att de får nog specialbeställa dessvärre, men de hittar i alla fall en storlek 41 här borta, så jag tänker att ja, skam den som ger sig, vi får helt enkelt ta och testa. Vi har då hittat dessa skönheter, och det jag tänker är att som ni då kan se här kan jag liksom kanske pressa ut mina tår, och ja, vi får helt enkelt se, vi får göra det bästa av situationen och helt enkelt testa. Får jag ens på med de här alltså? Ditt fotfläsk ska också ute på sidan. Min lilltå är utanför skon. Kolla! Det är min lilltå här. På din fyra tår. Ja, alltså det där gick inte. Jag försökte verkligen köra in foten, men problemet var att liksom min lilltå kom ut här på sidan och det vart inte bra. Men i värsta fall så kan det här kan ändå funka. Men jag tycker ändå att vi tar och fortsätter jakten till nästa butik. Nästa butik, Tobbe. Vart har vi nästa butik? Här. Kolla här, vilka sköningar. De här vill ju varje man i världen ha. Jag tror det skulle passa igen, Tobbe. Tror du det? Ja. Ja, kanske. Det här måste bli jättejobbigt för er liksom. Här filmar vi från våran kanal. Ja. Och för övrigt till alla era jolikrigare där ute, det finns då en video, i stort sett den här, ganska mycket så behind the scenes, inne på Tobias Erpeviks kanal, Erpevik och Company. Nej, det är det som en handbuggare. Erpevik, Melissa och Company är det. Och för er som inte vet vad Company är, så är Company är alltså ett kompani. Det är liksom de liksom, alltså det är ju jag, Erpevik och Melissa. Company är ju då barnen. Det var tanken så i alla fall, men inga verkar förstå det riktigt, så att det är ett nytt kanal. En Erpevik och Company och Stern Plus meny på det. Alltså det ser tyvärr inte ljust ut. Vi har kanske varit i fyra butiker och kollat och ja, alltså det verkar som den första butiken där var de bästa, den där du testade först. Ja, jag tror det faktiskt. Och vi har bollat lite idéer med nu, hur kan vi liksom göra om vi verkligen inte hittar någon? För det verkar som det inte finns någon som har storlek större än 41. Nej, och alla idéer är till för, eller alla problem är till för att lösa sig. Exakt, egentligen. Och här har vi då MacGyver nummer 1 och Ernst nummer 2. Yes, exakt. Så vi tänker, vad ska vi göra, Tobbe? Vi ska klippa och klistra lite, kan vi säga. Alltså, de flesta skorna passar ju runt våra fötter. Enda problemet är ju det fram där man då stoppar in själva tårna. Det är ju då där själva problemet är. Och det vi tänker, exakt, att om vi går till köper det på skor som kanske är lite för tajta där framme. Och sen så köper vi typ en sax och silvertejp. Ja. Och så liksom får vi in foten och så silvertejpar vi fast. Mm. Då får vi ju hemmagjorda klackskor. Alltså jag har bara lite fundering. I en skobutik så är det nya skor, eller hur? Ja. Varför luktar det så in i helvete med fotsvettning här? Jag tror det är många som testar nya skor. Kände du det? Eller? Ja. Det vart lite som en käftsmäll där. Nej, men alltså den idén, jag tror tammetusen den kan bli bra alltså. Kanske inte blir den snyggaste skon i genom historien, men vi kanske skapar en ny trend, vem vet, kära vänner. Nu går vi då och kollar på de där skorna vi kollade på först. Fast å andra sidan, Tobbe, så tycker jag nästan att de här var nästan finare. Nu vet jag att vi hade redan bestämt de andra, men det här liksom, man ser dina fina liksom vackra, liksom, vad ska man säga, formerna på dina fötter mycket bättre. Och så har du ändå den här liksom klassiska stilettklacken här. Mm, hur känns det? Det känns bra, alltså det känns riktigt bra. Nu ska vi då till nästa steg och det blir då in på Clas Ohlson, köpa en sax och silvertejp. Okej då, ska vi då försöka hitta sax och silvertejp. Jag tror inte det var något mer, det är nog det enda vi behöver. Enda problemet när vi kör silvertejp runt själva framdelen av foten, det kan bli att det blir något halt. Alltså när man så går, liksom greppet kommer försvinna ganska mycket. Nej, jag tror tvärtom istället. Tror du det kommer bli bra? För min tanke är att man ska tejpa liksom fast hela... Vad heter det, framfoten? Ja, nej. Ja. Ja, hela liksom runt skon. Ja. Och det tänker jag ska bli ännu mer stabilitet än vad det stabil, är från början. Stabil, men jag tror det kommer bli ganska halt under skon. Alltså greppet försvinner. Ja, det menar så. Ja, sant. Det märker vi. Här, kära vänner, har vi då själva silvertejpen. Och vi har då silvertejp och vi har då svart silvertejp. Och jag tänker att svart silvertejp borde ju nästan bli bättre med tanke på att skon är svarta. Christian? Ja? Du har redan tänkt på det här.
Det håller redan i två. Här har vi då saxar. Fiskars för 179 kronor känns lite overkill. Men jag tror specialsax här. Den kan man nyta av många gånger. Den här, alltså skon är ju då i läder, så det kan vara bra att ha en sån här. Ja, jag tror det faktiskt. Och jag tänker så att det här kan du ha i andra. Du gör ju mycket såna skaparvideos. Skaparvideos, du är perfekt att ha en bra sax. Då tar vi helt enkelt den. Och så har vi då helt enkelt allting vi då behöver för att skapa våra custom made skor. Alltså jag tror ärligt talat vi håller på att sätta en ny trend. Alla kommer gå runt så här framöver och liksom ha såna här silvertejpade skor. För alltså trots att det inte finns i din storlek, det spelar ingen roll. Nej. We make do, vi löser det helt enkelt. Så nu tar vi betala för det här och så går vi ut och börjar modifiera våra specialgjorda skor. Här tror jag vi hittat det ultimata stället, Tobbe. Ni får ursäkta att eka lite, men att... Mm. Alltså vi har ju en bra raksträcka. Det ekar jättemycket, så när vi ramlar så kommer vi kunna skrika och det kommer låta jättemycket. Och dessutom är det halt deluxe. Men jag tänker att det här stället blir bra, så jag tänker, ska du eller jag börja? Alltså så här. Jag tycker att du ska börja och visa vart skopen ska stå och hur det går till. Okej, okay, då kör vi. Då tar vi helt enkelt och slår oss ner här och sätter igång med själva, ja, själva skapandet av skorna. Jag har då en svart tejprulle här. Här har vi skorna. Och här har vi då själva saxen. Och det jag tänker att vi då ska ta börja med, vi tar och öppnar upp den här saxen. Här har vi ju då själva skorna. Och i teorin här tänker jag att den här, alltså det här funkar ju liksom runt våran fot, det är inga problem. Det är snarare det här framme problemet där vi får inte in tårna. Och det gör man ju så här, du tar den här saxen. Oj, det där gick lättare än vad jag trodde. Den här saxen var riktigt grym. Och kolla, nu har du helt plötsligt en customiserad sko. Och det jag då ska göra nu är att jag ska ta min... Alltså det här vart ju asbra, kolla! Och så tar vi helt enkelt och tejpar liksom. Jag ska hjälpa dig att tejpa, Christian. Ja, ja men precis. Och så liksom tejpar vi runt här. Det här kommer bli sjukt bra. Så ja. Alltså kolla, det här vart ju sjukt bra. Kolla! Det funkade! Alltså shit, vad sjukt! Och den här sexiga lilla stilettklacken här. Okej då kära vänner, tiden är då kommen. Första gången i hela mitt liv jag då skor på högklackat. Åh jäklar! Alltså det sjuka är typ... I det här laget har jag redan ramlat. Ja, kolla! Lyssna också, så här, låt som en så här riktig, viktig bättre. Kolla! Och som man tänker på att vicka på stjärten också. Alltså det här, det var ju inte så jävla svårt, eller? Vad är det ni tjejer gnäller om? Jag kan liksom step in. Det här var ju bra. Jag ska försöka hålla skorna i en del till så Tobbe inte på trasiga klackar. Men att, kära vänner, första delen i den här videon, det är ju då själva race. Jag och Tobbe kommer köra en raksträcka här där vi då ska springa. Och då personen som då är snabbast, ja, den personen vinner. Men... Copyright! Copyright! Alltså jag trodde det var copyright där, men det visade sig att det var Tobbe som fick ett samtal. Jag tror hon liksom körde igång musiken, men nej, nu kan vi inte filma. Men i alla fall, själva målet är då vi ska ha race på våran kanal. Men vi kommer även ha en liten danstävling och den kommer då ske inne på RP-vik med Lisa och Companys kanal. Och vi har då länkat deras video högst upp i beskrivningen. Så när ni är klar med den här, gå in och kolla på den. Jag känner alltså shit, det börjar skava på lilltån nu. Jag måste nästan ta och fixa tejpen på högra foten här, för min lilltån, alltså kolla. Här är min lilltå, den liksom... Där är lilltån, det är inte så jätteskönt. Så där då, skon är då tejpad som ni nog kan se här nere. Den sitter då lite bekvämare. Och jag känner det så här liksom att vi ska då köra race snart som sagt på våran kanal. Och jag tänker att jag måste liksom få värma upp lite. Så jag tänker att vi tar en sväng och helt enkelt se vad folk tycker om mina fina skor. Okej, alltså jag ser då ett problem här framme. Ja, och det är då... Är det rätt att åka rulltrappan med högklackat? Det ska vi låta reda på nu. Det börjar kännas lite i fötterna. Alltså jag tycker det låter så roligt. Det låter ungefär som en häst där ute och går. Hör ni det här? Lyssna bara. Det var inte skönt alltså.
Det jag tycker nästan ska bli mest roligt, det är att faktiskt se Tobbe gå i sån här. Alltså så här, jag ser Tobbe som en väldigt så här, vad ska man säga, maskulin kar liksom. Och det var precis som när vi körde liksom lös naglar. Det var så extra roligt att se Tobbe här bakom kameran med dessa kvinnliga långa naglar. Men jag känner att vi kör en liten fashion walk. Sex. Okej då, kära vänner, jag är då varm i skorna som man då säger, och nu är det då dags för själva racet. Om ni tar och kollar här på marken, här borta finns det då en stolpe och så går det ett litet streck här, och jag tänker vi ska tävla från den hela vägen bort till ljusskylten där borta. Och då blir det då personen som snabbast dit jag kommer, den vinner, och den andra förlorar helt enkelt. Jag kan säga så här, att du har redan vunnit. Jag har vunnit? Ja. Ja, jag tror det. Känner mig varm i skorna. Men ska vi ta fram en sån här stoppur som jag tänker att vi måste starta när vi börjar springa. Okej då, kära vänner, tiden är då kommen. Det är dags för själva racet. Jag håller här i min hand start och stoppur. Jag tänker jag startar den själv som att Tobias här håller i kameran. Och ja, är vi redo Tobbe? Ska vi köra? 3. Vänta, nu måste jag liksom startposition. 3 2 1. Jag känner mig något anfådd. Alltså shit, vad ont det gör i tårna nu. Förlåt alla ni där ute som sa att det var jobbigt. Jag tror er. Alltså hela liksom min fot går så. Och här nere, jag har liksom hela min 100 kilo stridsmaskin är liksom på tårna. Och det känns verkligen. Men jag gjorde då racet på 05,86. Nu ska vi helt enkelt sadla upp Tobbe och se om han lyckas göra, ja, springa snabbare. Ja du Tobbe, skorna är redo. Och jag kan säga så, herregud vad skönt det är. Nu är det då din tur. Ja, jag kan säga så här. Jag kommer gå runt här nere. Jag kommer göra danstävlingen på min kanal. Men jag kommer också springa här nere. För att jag är lite feg så där. Jag är ledsen och tyvärr, jag kommer fejla på den här. Men jag vågar inte helt enkelt. Jag är för omanlig och för liten för att springa upp i bland annat folk. Men om vi tar och kollar ungefär från det sträcket bort till hissen där, är inte det ungefär samma avstånd? Ja, lite längre bort kanske är det nog faktiskt, i mitten med den svarta. Du kan få ett litet handikapp här, du går köra från sträcket bort till hissen. Det är helt okej. På 5,8 sekunder. Så måste den sitta åt här också. Sådär någonting! Hur känns det Tobbe? Jodå, det känns bra. Jag vet inte fan vad du håller på med bara. Ska du inte steppa lite för oss? Det är inte så svårt, eller hur? Nej, det här går bra faktiskt. Det känns lite, efter ett tag så känns det i fram... Alltså jag känner inte att det här är riktigt jag. Alltså. Alltså kolla bara på den. Ska vi börja med racet då, eller? Ja. Ja. Från hit, bort till hissen. Alltså den här sitter ju... Du har inte tejpat ordentligt här, det kommer ju rosta. Nej då, det håller. Okej. Är du redo Tobbe? Nej, absolut inte. Klara, färdiga, kör! Nej! Det går ju inte. Vad fick jag? 7. 05,73. Vad hade jag? Jag hade 05... Jag kommer inte ihåg vad det var. Ja, alltså jag har inte riktigt koll på millisekunder hur mycket jag hade, men vi båda hade 5 sekunder. Vi kan säga att det varit oavgjort. Riktigt snyggt jobbat, och tyckte ni den här videon var rolig när vi liksom, ja, vi bjuder helt enkelt på oss själva, vi har testat att gå i högklackat. Och vi har även gjort en dans i klackskorna, fast inne på din kanal, som då är länkad högst upp i beskrivningen. Gå in och spana in den videon. Men ja Tobbe, vad har du liksom avrunda dagen? Ja, jag vill tacka så mycket för att jag tycker det här var riktigt kul faktiskt. Ja, jag tycker det är kul ändå att göra saker som man aldrig gjort förut, och förmodligen aldrig kommer göra igen. Och det är just det med att liksom, som sagt, skämma ut sig på stan och det, att just för tillfället kanske det inte är värt. Det kanske liksom känns så här, fy fan vad pinsamt och sånt, men sen när det kommer ut, det är ju askul. Ja, det är det faktiskt. Verkligen efteråt kunna kolla tillbaka på. Men kära vänner, det var allt för oss den här gången. Och precis som vanligt, tryck på den här knappen, gilla och dela. Det var allt för oss den här gången. Hej då! Hej då!